Vi ska kolla lite grann på problemlösning. Det vill säga vi ska använda andragradsekvationer eller andragradsfunktionens graf till att lösa uppgifter. Så vi ska kolla på några exempel. Den första ser ut så här att vi har en graf till en andragradsfunktion. Vi ska bestämma symmetrilinjen. Och symmetrilinjen har vi lärt oss nu att det är den som går mitt i andragradsfunktionens graf. Vi kollar mitt i här. Det är alltså minus 0,5. Så A, då är x lika med minus 0,5. Så glöm inte att skriva x lika med på symmetrilinjen. B, f parentes 0. Det betyder ju att om vi kollar i figuren här så i parentesen står x, det vill säga det är 0 där x är. Ja, okej, okay, då ska vi kolla i koordinatsystemet. X ska vara 0, det vill säga vi ska varken vara vänster eller höger. Vi ska kolla vart är kurvan om vi går varken vänster eller höger utan vi håller oss mitt i. Och den är ju här uppe. Där. Så då kollar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så den är på höjden 6. Så skriver vi 6 som svar. C. Bestäm funktionens nollställen. Och nollställena, det kommer vi ihåg, det är där den skär x-axeln. Så det är där. Och det är där. Så då skriver vi att x1 är lika med. Den där säger vi. Minus 1, minus 2, minus 3. Och x2 är den andra. Och det är då 2. Nästa uppgift, då har vi att ekvationen y lika med 1,7 plus x minus 0,1 x2 beskriver Annas stöt med kula. Y är kulans höjd i meter då den färdats x meter horisontellt. Och om vi då ska fundera hur, vad innebär det då? Jo, det är en minus x upphöjt till 2, så det är en ledsen. Och det är logiskt om man stöter kula att man borde stöta upp den. Och så sen landar den någonstans. Så typ så där kommer det se ut. Hur högt håller Anna kulan när hon stöter iväg den? Det vill säga den där, vad är, hur högt upp är det? Och det ser vi ju direkt i formen. Därför att den ensamma siffran, den anger ju vart man skär i axeln. Och det är ju där hon håller den när hon stöter iväg den. Så A är ju 1,7 meter. Och det låter ju rimligt också att man håller den 1,7 meter över marken när man ska stöta iväg den ungefär. B. Hur långt stöter hon? Det vill säga det här avståndet dit, för här landar det. Och då kan vi ju se om vi kollar på grafen, det är ju ett av nollställen. Det finns ju egentligen ett annat här borta också. Vad det är, det kommer ju inte att finnas, det är ju i teorin bara. Så vi ska alltså lösa ekvationen 1,7 plus x minus 0,1 x upphöjt till 2 är lika med 0. Och då kan vi lösa det ändra genom att räkna fram det. Men i det här fallet känns det som att det är väldigt knepiga siffror så jag skulle säga att vi löser det med GeoGebra istället. Så vi skriver in den där i GeoGebra. Och då skriver vi ju lös. Från 1,7. X. Minus 0,1 x upphöjt till 2. 0. Och då får vi såna här konstiga ojämna svar för det kommer inte bli exakt. Så då måste vi trycka på det där lika med eller åtminstone hålla där. Vi ställer in en avrundning och då säger vi att vi vill ha 2 decimaler. Bra. Och så trycker vi på ungefär. Så minus 1,48 och 11,48. Så då kommer vi fram till att x1 är ungefär minus 1,48 och x2 är ungefär 11,48.
Och då sätter vi den där inom parentes och säger att det där är en falsk rot. Eftersom avståndet kan inte vara negativt. Och det är egentligen den här punkten. Okej, en uppgift från ett gammalt nationellt prov för länge, länge sedan. För en andra grads funktion gäller att funktionens graf skär x-axeln för x är lika med minus 2 och x är lika med 4. Okej, vi skissar lite grann här nu. Vad vet vi för någonting? Inte så jämna avstånd. Ja, skär x-axeln, det vill säga det är nollställen. Den skär på minus 2. Och den skär på 4. X2-termen är negativ. Det vill säga vi har något minus x2. Det innebär att den här är ledsen. Den ska alltså gå så. Rita ett koordinatsystem, markera de punkter där. Ja, det har vi gjort. B. För vilket x-värde har funktionen sitt största eller minsta värde? Ja, i det här fallet är det sitt största värde eftersom den är negativ. X2-termen. Alltså den ledsen, alltså kommer den ju att gå någonting sånt här. Och vi vet ju vart den har sitt största värde. Vi vet inte hur långt upp det är. Men vi vet ju att här emellan är det ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg. Och mitt emellan nollställena finns alltid symmetrilinjen. 1, 2, 3, här finns symmetrilinjen. Och vid symmetrilinjen finns alltid största eller minsta värdet. Största i det här fallet. Alltså kommer det ju att vara. Ett är det där, symmetrilinjen. Symmetrilinjen är på ett. Skissa i koordinatsystemet hur funktionen kan se ut. Ja, huvudsaken är att gå igenom de här två och att största värde här någonstans. Så där. Väldigt grov skiss. Kommer inte toppen riktigt, riktigt rätt heller. Ni förstår. Där ska toppen vara på symmetrilinjen. Sista exemplet. Pelle står på en klippa in vid en sjö och kastar en sten ut i sjön. Efter t sekunder är stenens höjd över vattenytan h t meter. Och så har vi en formel då, en andra grads funktion som beskriver stenens färd. När befinner sig stenen på höjden 10 meter över vattenytan? Gammalt nationellt igen. Och då har vi ju alltså på A. När den ska vara 10 meter över. HT är ju höjden. Det vill säga vi ska sätta 10 på HT. Så vi sätter 10 lika med 8,5 plus 9,8 T minus 4,9 T på 82. Skulle man lösa det här för hand nu. Då måste vi göra det med PQ. Och vi måste ju se till att vi inte har någonting framför T2. Så till att börja med kan vi inte ha ett minus. Så vi borde sätta plus 4,9 T2. Vi borde sätta plus 4,9 T2. Och då ska ju allting över på andra sidan. Så vi måste ju ha minus 9,8 T. Minus 9,8 T. Minus 8,5 och minus 8,5. Så det här kommer ju se ut då, vad då? Jo, vi har 4,9 t på 82 minus 9,8 t. Och sen har vi 10 minus 8,5, det är 1,5. Plus 1,5 är lika med 0. Oj, inte plus 0, lika med 0. Och sen efter det så måste vi dela med 4,9, dela med 4,9, dela med 4,9 och egentligen nollan också. Och då får vi att T2 minus, och det där blir 2T plus, och nu börjar det bli jobbigt. Och då inser vi ganska snabbt att det här måste vi ha räknare på. Vi kommer inte lösa det annars. Och då är det lättast att skriva in alltihop i Desmos. Så vi skriver.
10 är lika med. Då ska man ha något minne. 8,5, 9,8. Plus 9,8. Och sen att går man ifrån så då kommer man måste skriva in igen. Eller hoppa in i den där igen. 9,8 t minus 4,9 t upphöjt till 2. Ja, och det där blev ju inget bra. Därför att har vi t som variabel på någon så behöver vi ju byta till x. X. Och x. Och så blir det något sånt här jättekonstigt. Så vi gör ungefär. Och så får vi 0,17 och 1,83. Och då gör vi bara så här att T1 är 0,17. T2 är ungefär så har vi då. Bra minne. 1,83. Och det är sekunder på båda. Så båda funkar ju. Det betyder ju att den här kommer ju se ut så här någonting. Den kastas ju från 8,5. Och sen åker den uppåt. Och så sen åker den neråt. Om vi säger att det där är 10 så kommer det ju finnas både en punkt där och en punkt där. Den är på höjden 10. Okej, bestäm stenens högsta höjd över vattenytan. Ska man räkna för hand nu, då skulle man ha tagit fram symmetrilinjen och sen sätta in det i funktionen. Symmetrilinjen kan vi ju göra genom att börja på PQ här. Och då gäller det egentligen att bara se den där. Därför ska vi göra PQ nu så blir ju T är lika med 2 delat till 2, det vill säga vi byter tecken, plus, minus och så massa saker. Och då räcker ju det där. Det där är ju symmetrilinjen, det vill säga 1. Så sätter vi in 1 i den här. Då får vi fram högsta höjden. Så H efter en sekund. Alltså 8,5 plus 9,8 gånger 1. Minus 4,9 gånger 1 upphöjt till 2. Och det här kan vi faktiskt räkna i huvudet. 8,5 plus 9,8. Minus 4,9 är ju lika med. Och det där är 18,3 minus 4,9. Och det är ju alltså 18,3 minus 5 är ju 13,3, alltså 13,4 meter. Och vill vi hitta den högsta höjden annars, då skriver vi in själva funktionen i GeoGebra. Vi skriver 8,5 plus 9,8 och vi tar x istället för t minus 4,9x upphöjt till 2. Och då får vi den här. Och så kan vi ju kolla högsta höjden. Så zoomar vi in. Och den är ju som vi ser på 13,4.